Kapitel 6. Lasse och Maja smyger fram till rummet där den mystiska personen slank in. De lägger örat mot dörren. Där inne hör de någon som sjunger och värmer upp rösten. La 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 la. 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 La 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 la. Vem kan det vara? Viskar Lasse. Vi får väl öppna och kika efter, säger Maja och ler. Tänk så enkelt det kan vara ibland, viskar Lasse tillbaka. Bakom dörren här finns svaret. Barbro Palms röst hörs från scenen. Och nu, mina damer och herrar, ska vi få lyssna på Pia Pentax från Vallbybladet som ska framföra sin låt Ja tack. Lasse och Maja hör hur polismästaren kör igång orkestern. Maja nickar med huvudet mot dörren. Nu, viskar hon. Just då blir det helt svart på teatern. Lasse och Maja famlar en stund med händerna framför sig. Lasse känner någons ansikte i mörkret. Är det du, Maja? Frågar han osäkert. Va? Svarar Maja. Nej, jag är här borta. Åh! Skriker Lasse rakt ut. Lasse och Maja hör hur någon springer iväg. Risto! Vrålar Barbro från scenen. Strömmen har gått! Fixa! Ja visst, hörs vaktmästaren svara. Genast tänds alla lampor och strålkastare på teatern. Tur att han var så snabb, säger Lasse. Jag gillar inte mörker. Titta, säger Maja och pekar mot slutet av den långa korridoren. En dörr går sakta igen. Han slank undan, suckar Maja. Eller hon, säger Lasse. Lasse och Maja springer tillbaka till salongen igen. De spejar bland alla människor efter den mystiska personen som kom in via teaterns bakdörr. Den här slagersabotören, säger Maja och suckar, ligger hela tiden ett steg före oss. Lasse och Maja sjunker ner på sina platser igen. De ser att Anders Flodins stol är tom. Lasse tar fram sitt block och läser igenom sina anteckningar. Jag blir snart tokig, viskar han. Så fort någonting händer är alla de fyra misstänkta putsväck. Maja nickar. Hon förstår vad Lasse menar. Antingen är det Risto, eller Sara, eller teaterchefen, eller Barbro Palm, säger Maja. Lasse fortsätter. Luckan, brandlarmet, elektrikern, prästens oljade rep, ljuset som släcktes. Någon är ute efter att sabotera tävlingen. Men varför, säger Maja? Om vi bara förstår varför någon vill förstöra för alla andra, då skulle vi också kunna förstå vem slagersabotören är. Den enda som har klarat sig undan sabotören är Dino när han sjöng opera, säger Lasse och tittar i sitt block. Och vem var det som smet in i salongen via bakdörren alldeles nyss, viskar Maja, men tystnar när hon ser att teaterchefen kommer tillbaka. Anders Flodin sätter sig på sin plats. Kedjerökare, viskar Maja till Lasse. Barbro Palm rättar till klänningen. Hon ser mycket stressad ut. Hennes panna glänser av svett. Pia Pentax tittar på Barbro och polismästaren. Barbro nickar och polismästaren slår igång musiken. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Svart eller vitt? Ja tack. Mitt eller ditt? Ja tack. Kött eller fisk? Ja tack. Vad är det med dig? Hur känns det? Bra tack. Bra tack. Mitt eller ditt? Dal eller berg? Svart eller vitt? Eller kanske i färg? Upp och ner, fram och bak, mindre mer, olika smak. Svart eller vitt? Ja tack. Mitt eller ditt? Ja tack. Kött eller fisk? Ja tack. Vad är det med dig? Hur känns det? Bra tack. Bra tack. Inga mer frågor. Inga mer plågor. Jag svarar helt kallt. Jag säger ja till allt. Varken köpa eller sälja. Jag har slutat att välja. Jag mår så bra, för jag säger ja. Svart eller vitt. Ja tack. Mitt eller ditt. Ja tack. Kött eller fisk. Ja tack. Vad är det med dig? Hur känns det? Bra tack. Bra tack.